Vanja, Dance with somebody, Kishti. Ja, alltså det här är ganska fantastiskt, för du är som en blandning mellan Johnny Rotten, Mick Jagger, punk, rock och björk. Wow. Det är bra. Ja, det låter jättebra. Men du behöver skruva upp det ännu mer. Du håller det fortfarande inom the comfort zone och du håller lite för mycket i hjärnan. Du måste ner i hjärtat, ännu mer ner i hjärtat. Are you talking back? Konstigt att bua när hon får coaching. Ja. Det är det hon ska göra, bli bättre och bättre, ärligt talat. Ja, men alltså, så här är, jag måste säga, du vann ju inte, jag var inte övertygad på dig i början. Då jag vill ju erkänna, förlåt för det. Men å andra sidan så måste jag säga att du är ju skönt upprorisk. Du är punkig, du sjunger hellre än bra, men du gör en jättebra scen. Framträdarna här. Och jag är ju fortfarande i det här landet. Lite mindre just nu, men är det teater eller seriöst? Men nu börjar jag känna att det här kanske är seriöst. Ja! Men Bagge. Det är folket som får bestämma. Bagge, du har jobbat i massa år med programmet. Finns det plats för punk i Idol? Har det funkat förut? Vi har aldrig haft punk innan, men det är kanske dags. Det är jävligt synd om det inte finns punk, kanske. Ja. Jag älskar det, att du där punkare ska störa ordningen. Det kanske inte är skönsång jämt. De ska störa ordningen. Du stör ordningen. Det är kul. Jag säger så här, jag älskar Kadiatos skönsång. Lika mycket som jag älskar din fucking Åmålsång. Okej? Okay? Men en förälder väljer aldrig favoritbarn. Så att jag tycker det alltid är bra. Coolt!